populära och mycket välkända dragspelare Hasse Tellemar och Walter Eriksson. Välkomna. Tack så mycket. Välkomna. Tack. Välkommen Walter. Tack så mycket. Tillbaka till Sverige igen. Tack. För vilken gång i ordningen i år? Det är första gången den här år, men i fjol var det 3 gånger. Du börjar nästan att vistas mer i Sverige tror jag, ja, än i Amerika nu. Ja, det, att jag kommer hem. Ja, du tycker det var trevligt. Ja, du är så välkommen du vet. Tack så mycket. Hasse Tellemar, har du varit i Amerika? Ja, det har varit och gästat Walter. Det har jag. Ja, det har hänt. Flera gånger. Ja, faktiskt. Har du turnerat med igen? Vi har varit i svenskbygderna och spelat och i New York-området. Svenskbygderna, då menar du? Minneapolis och däromkring. Ja. Vad trevligt. Du har väl varit i närheten också? Ja, inte Minneapolis, det har jag inte varit. Chicago har jag varit. Ja, det räcker bra. New York. Ja, ja. Fast inte och turnerat, nej. Inte? Nej, det har jag inte varit. Nej. Inte än, det bor på Walter ännu. Jaha. Han fick det. Vad ska herrarna spela för? Vi ska spela en businessman's band. Det heter på svenska. Ja, vi kallar det för grosshandlartempo. Foxtrot i grosshandlartempo. Då vet du vad det är. Det kan till och med du dansa. Ja, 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 du kommer inte att dansa omkull inte. Det säger du. Nej, ja, det här hör du. Thank you.